Kom och var med nu. Gör ett intro bara till dig. Lyssna. Jo, men kör nu. Jo. Och då kan pappa vara med nu. Jaså. Kom nu. Och spela in ett intro. Kom nu. Ja, välkomna till den nya videon. Idag blir det hårdkörning. Bästa packsen i Sverige. Bästa packsen i Sverige. Nu kör vi. Vem är bäst? Vem har bäst packsen? Jevanders, Bolle, Kaktus, Olle och... Och så är det HD. Eller pappa och HD. Pappa HD. Nej, jag tror du har bäst oss här. Häng med. Häng med. Kom. Jättebra det här, jättebra tipptopp det här. Ja. Sen har väldigt många öppnat rewards. Vissa fall tror jag det är mer rewards. Men försökte det är väldigt många som packar bra på andras konton. Försök bara ta med sånt som är på sitt konto. Så jag vandrar som packat hur mycket som helst på andras konton. Men kom, ta med främst de som är på hans konto. Så nu tycker jag det blir en helt ny fotbollsvideo med de bästa FIFA-paketen i FIFA 20 på Sverige. Och nu har ni det en gång till. Tack så mycket. Det blir... Vadå, vill du inte vara med? Vadå, tipptopp? Det blir jättebra här. Tipptopp, säg så. Det blir jättebra. Tipptopp. Det här blir tipptopp. Det blir jättebra det. Det är team of gear! Det är jag! Han är extinkt. Vi är först i världen. Det var 83 plus back. Den här är sönder. Alltså det här är så kul alltså. Som sagt inte, vi har fått en walkout. Det får vi nu. Jag tror inte vi får fått någon walkout. Vi är 20 minuter strax. Vilken forward kan det vara? Mbappé skojar ju med mig. Vi får Mbappé. What? Oh my god. Nej. Det är handelsspärrad dock, men det är väl okej. Nej. Åh, nej. Åh, herregud. Åh, nej, jag skämtar inte. Jag skakar. Och jävlar. Helvete. Vi ska öppna ett sällsynta spelare i Jumbo-paket och se om vi kan få någonting otroligt. Eller om vi får någonting fruktansvärt. Där öppnar vi det. Kom igen nu, ge mig någonting. Hallå, kom igen. Vad får vi? Kom igen nu. Är det någonting bra här nu? Ikon! Men det är alltid otroligt ju! Vad är det för... kolla där ja! Hallå där! Hagi! Han ser helt lost ut på bilden där! Ja, jag vet. Jag ser lost ut, säger han. Är det lite gulligt tröstpris här nu när jag förlorade så abrupt i kvartsfinalen? Sista 125K-paketet nu för Timon Dier och sista paketet jag kommer att öppna. Och vi får en walkout! Det är en Timon Dier! Brasilien! Målvakt Ederson! Det är inte mot dig! Han har kommit hem!
Franken. Kan vi få en walkout? Så ska... Vänta, här är ni på. Nej, den är i form, den är i form. Frankrike, Griezmann. Nej, mitt back, vem är det? Ikon! Gör det, ikon! What? What? Chatten, det är därför ni inte ska slösa FIFA points på det här spelet. Okej. Bro! Det här är team of the year! Det här är team of the year! Det här är team of the year! Frankrike! Kanté! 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 Fucking Kanté! Team of the year! Kanté! Fucking Kanté! Let's go! Ulrik! Team of the year! Kanté! Let's go! Let's go! Let's go! Det här är team of the year! Det här är team of the year! Ulrik! Ulrik! Yes! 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 Är det inform igen? Messi! Jag packar Messi, säger jag! Nej, jag packar Messi! Seriöst, Messi! Det är Messi, hörni! Team of the season, let's fucking go. Men vi har ändå en border. Vi har en walkout, vänta, vad är det här, vad är det här, vad är det här, vad är det här? Spanien, är det mittback, vem är det här? Real Madrid, Sergio Ramos. Vi får Ramos. Team of the year nominerad. What? Oh my god, det var det första sånt här, team of the year. Team of the year nominerad, fuck. Eller spelare. Jag vet inte, jag har ingen aning om han är värd någonting eller något sånt, men vår första Team of the Year nominerade kort som vi får, och det får vi från Thiago Mendes. Ah, just det, jag kan inte sälja det här kortet. Hej, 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 det är walkout number 3. Hej. Jag vet inte om han går för så mycket. Nej, just det, fan. Det är exakt samma som han smalade. Det är bra. Jarro! Tror du? Santi Casahulla. Ja. Vad hette han nu igen? Vänta, det är inte säkert. Det är inte säkert. Det blev ju till och med. Jävlar! Det blev det ju. Du fixade det. Jävlar! Icon! Icon! En till Icon den här veckan! Let's go! Håll dig! Håll dig! Håll dig! Håll dig! Håll dig! Ställa håll dig! Oh shit! Holy fuck! Oh my god! Holy shit! En till Icon! Vi packar Icon förra veckan! Vi packar håll dig! Vi packar håll dig! No way! No fucking way! Oh my god! Holy shit! Jävlar! Jävlar, vad ser jag på dig? Oj, jävlar, vad ser jag? Alltså, det...
går han för? 200 kronor. Ja, 200 kronor. Jävlar, vad man gillar, jag gillar inte dig. Jävlar, vad se det där är. I två spelar paket, 80 plus. 81 plus. Så ja, då det är så fint. Jag ska inte ens kalla så ja. Hulli! Det är fan en fin! Du packar hulli! Det är bra! Det är bra! Den var för den du ger mig! Det är bra! Den är riktigt bra! Han är skit, skriver Alessandro. Vad snackar du om? Paketet. Jag har en walkout i det första paketet. Vi har Frankrike. Vi har center forward. Och vi har... Antoine Griezmann. Ja. Det är bra. Untradeable Antoine Griezmann. Jag bara... Jag vart helt så jag bara... Vem är det här? Till Van Dijk. Till Van Dijk. Femkompack. Femkompack Van Dijk. Femkompack Van Dijk. Synkuk. Titta på Robertson. Han har fuckat med. Titta på Robertson. Kan jag säga, Karla? Titta på Robertson. Oh! Oh! Ah! Vad i helvete! Van Dijk! Oh my god. Oh my god. Helvete, what the fuck. Alltså jag där sönder. Oh, what the fuck. What the fuck, the trade ball. Nej, du ljuger. På min kanal och så. Men jag lovar att ge det någon månad eller så kommer vi upp på alltså kanske 50 000 per video så. Det kommer vara bra. Yes, vi fick en walkout. Okej, okay, jag vill inte kolla. Vi fixar Salah. Oh my god. Va? Nej. Boys, redan. Jag tänkte det var väldigt långsam. Och så tänkte jag bara, okej, det kanske är One Sports. Så vänder mig om. Så ser jag Egypten. Oh my god, ofta han bara går för 300k. Så det gick alla pengar sina på FIFA Points. Who's the best player of all time? Åh, herregud, jag tar det inte. Ja! Ja!